Ta hitti Inga og Kristian Fróa fyrste fyrr, búi tæra sambólinun í Estestræti, som heim fyrir 5 months og ég hafa alvarsli sjúkuna skizofreni. Ég fekk hú að læra þar betra að kjenna, til það verð eins og tær skilti mærun til flestu og kundi leta dyrnar upp til alheimin. Og það var bægi forvitnslitt, húttekandi og ríjandi. Og hann hefur sjúkuna skizofreni, så hefur man nekt for neitt dopamin. Mellan här, han tog blivit alltså rövning. Mellan checkna, ja. Syn och sådana här, att det känns avskam, man glömmer lite. Bättre pratar jag med, om vi med, vad roligt, ja. Det är faktiskt tjejer. Det som jag huxar. Det är bara samma. Som dejt och så snett, allt snett. Jeg er svækker. Jeg er ikke svækker. Jeg er ikke. Men jeg er sindeslig vækker. Jeg er glad for at Inge og Kristian Fróe lover meg å få innlyt i tæra liv. Du tæra var lært med nekk om livet, med sjølva, og om mennesker i verhøver. Og vånande kan hente sending, eisen lære åndernæka. Hallo. Nei, jeg spekulerer på byene, jeg sender det ikke. Nei, og vi kan finne introen der, så vi måler det på. Jeg rykker noen søyre på tiden. Inge fikk Stafes sjukene skizofreni da han var helt unger, og så igjen hever han vært flere ferner ut og inn av psykiatriske delt. Han er nå 32 år. Det var en nærmere, men jeg gikk ikke om henne der. Ja. Jeg gikk med å tikke, og så kom jeg om. Så du kommer helt om med å tikke, så skutter jeg avsverd i min kammer. Er det ok? Kammer nummer 4. Kom. Snek, hva heter det her? Vet du ikke det blir enn det? Eller er det da 2? Men nok er det ikke, det er ikke folk. Det er ikke personer som sier for foreldre mye til. Så vi sitter og blir ikke selv. Hva er det du må si? Hva er det du inntrykk? Er det kalt hos kvinnen sin her? Hva skal sin til gansjen, ja? Du minner meg filmen Pink Floyd. Jeg vil ikke med tiden, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre meg selv. Med tiden hjelper meg så godt. Lopper jeg rett meg, jeg kaller rett meg vekk, men det blir ikke alt vekk når jeg bare er nær i livet. Så det er alltid så jeg. Hva sier rett meg til dem? Du lekker seg med dem, akkurat. Hæ? Du lekker seg med dem, sier akkurat. Ja. Og så mister han sjøen. Og så har skjedd. Jeg har skjedd av meg hvor rødt jeg er. Jeg tror ikke det er rødt, men det er øynene til å se om han. Så er det skuffet for rent. Jeg sa ikke hvor svært det. Det är bättre än vad du har. Nej, men det är bättre. Man ska ätla upp till morgonen. Det är en löjboll här, va?
Nei. Ikke det bøtt, nei. Nei, hva skal du til? Hva skal du til? Kraftfagår. Et av tabletter som jeg tar den dagen, det er til dagspersonen som man sier. Så, dags opp, nyr. Råd i England er velfant. Bare, bare. Jeg hadde virkelig en plattform mellom samfellet og psykiatriske debene, kan man si. Teir har gjerne sier teir, det kan være større kvinner, men nå er det bare menn i løtene. Teir har ofte li innlagt det i en psykiatriske del, og nek var, og det kom så mye av fyrer seg, at det prøveste ikke litt langt. Og hva gjør man så? Det kunne kanskje ikke flytte til hjemme til familiene, til kanskje for store byer, for alle parster. Og det er helt ikke god nok til å flytte for seg selv. Her er det vi kom inn i mynden. Nei, jeg har ikke vært når det er det som ordentlig tenker det edge, man sier. Man har ikke mest til det. Det er godt, jeg kan si. Vent, du skulle ikke tjekke medisinen. Oha, oha. Hvordan reagerer du da du satt igjen, om jeg skal se? Jeg ble, altså... Jeg vet ikke hvordan jeg kan si at det ble, men det ble bare så kjett som man kan blive. Det kom faktisk som en bomba. Jeg håper bare at det ikke er det, ja. Men... Men så ble det veldig løtt. Kristian Fraue har bo i Estestræti i 5 år. Han er batten av en ekve senestene, men er enn og sjuke til å klare seg selv. Han var 19 år da han fikk stedfest sjuken av skizofreni. Han er vellysen og hever særlige målslige gaver. Han er utgivet i et iskingasavn og er i holdt ved den neste. Ja, hva er det nå? Om folk vil sjukene få at det er rødt og vittgjørende og være møtt ved åpenleika, så kunne de fleste livet såkalt normalt liv. Kristian Fraue er via finne fotofeste, vel hjelper av Samal. Han har vunnet min respekt, bare vi har vært vanlig mot mer som vanlig individ. Det er en snakker som arbeider vi nå, at skaffe et arbeid og gått noen nysetter til å gjøre. Det er veldig viktig at man som ferie ut av arbeidsmarknaden, at han er nekvar. Så det er veldig viktig at man blir det spærtelig, altså. Tenk når kanskje en... Men 6 timer vikna fest, og ser tøyene an, og så spekler han øyne av det herfra. Inntil vi kjenner en vin som bor i en øre sambol i havn. Her har vi gjort en tånlagerbøk. Fyrebils er det bare tærbøyer, men atlan er å få av flere vi. Her gjør et løgne selv, og atlan framfører til imens tiltøk. Waking up neighbors. Se om du tar fasen. Det er bästa vänningar höll näka till. Det är frukt och du har så vant att betala. Jag ska ha det. Nej. Då får du fångst mig. Jag kom. Vi gör denna. Jag kan då. Det är som en gav vinner och knall. Jag är väldig. Sov gott? Jag sov fullt, ja. Jag morgon, arbets. Jag ska bil. Ska bil, okej. Car wash. Ett car wash, ja. Minns du den samhället? I'm a car wash. Ja, yeah. Det er ikke den ordentlige sangeren sin, for det er den gamle, det er som fikk mannen ikke den samme. Hvor? Ja. Yeah. Og hva fikk jeg til 4? Jeg fikk bare folk med røven. Ja, men du er så sammen med her, så det er det. Nei. We're a grown up band now. Ja. Yeah. Mamma må bli sørre vei. Sjampan, du er du langt unna? Jo, du hadde kontaktet og hadde gått sammen for meg. Du,
Og man har godt ideelt for den. Man finner ikke en gang sjæk, og bør den sikkert noen kvarve og sånt. Det er viktig å finne alt. Hvor er kvart du? Den er England. Hvor er England, ja? England, ja. Hva gjør han der? Jo, på Sabe, sånn Lassar Kaine. Alt, jeg vet ikke hva du gjør nå. Det er sambar, han var det? Nei. Vi ska gå på det sen. Det ska jag ta att Jeg vet det, jeg ikke er ikke så fint. Jo, det er ikke. Ok, gå, ja. Lige mat. Det sier til jeg, nei, jeg sier til jeg at jeg er ikke så fint. Jeg har en sjuke som er ikke så fint. Og det er det som får meg å gjøre forskjellig, at jeg gjør forskjellig som jeg vet. Men du må snakke opp til meg hva du vet. Ja, det får man ikke kunne, jeg tror. Kommer, jeg gikk jo på en annen sted. Flagship, fyr. Aktuelt. Ok. Åja. Jeg har jo vennskjøp på moskéen, da. Ja. Wow, det her er vennskjøpfriske. Jeg har skatt personer, det er ikke så utlom, altså. Det er sånne ting ravementer som kommer fram og fram og fram og fram. Du rast dem altså. Men det var ikke så foreldret at vi er som barn. Vi tog nærmere til falt, ja. Utfordret. Jeg vil si at det er rettest av at da jeg ikke var her og tenkte jeg var Østmø, eller han la oss av Bjørk og han er Østmø din, sånn. Da spekulerer jeg meg på om de måtte være enda nær her, altså. Om nätterna, hvis jag nu fick ett anfall som var så äggsligt att det inte blir färgligt i alla ringar, så kom det inte. Ja, det är inte riktigt att säga. Det är mycket värre. Rövn, jag kvartar dig på just kjallt och värre. Han sagde til ham, at han ville sælge ham, at han ville ægteslige mod til mod mamma. Han sagde, at han ville sådan en frustration, at han lade næsken ikke ind til. Passer det? Ja, det passer. Jeg ved, at med samme og sådan der, så... Det er jo ikke noget løft i øjet. Han lytter sammen, måske. Gjør han, ja. Ja, men så har vi det sikkert bare lykke, og det... Så att ja, det är värre samma stad tror jag mellan det. Det är värre. Nej, vi med här så inte prova. Alltså jag lagt han hundar när han så jag vet inte mer kanske på respekt för mig. En försöker ju ta vet inte. Vad ska man resta ut till att göra? Jo, han det ju det är han. Men det var ikke... Jeg leser ikke jo på hva jeg vil ta til at jeg stod til at kaféer er til folk som er uden selskap, men er ikke med å lykke av. Her ute, Gro, her skal du ha en senere. Ja. Inge færna vidja om hun og abban og Klaksvøk. Inge sier at oppvøksteren var råkallegir, og han har ikke samband med pappa. Omman og abben er tryggleitjen, og han er tatt knutter av teimen. Men ikke snakka med mamma? Jeg tenker at mamma er 90 år.
vattna kärna, ok? Ja. Kör, ja. Ser du gott? Ja. Styr du, mamma? Det är gommel nu. Men Reina som friast har stol och vill ha gov igen. Det ser vi, ja. Mamma, mamma. Ja? Jag får klassa för att flytta norr, inte? Vad är där? Ja, då är det jag. Träffar du? För att Samman, här för Samman har arbetat med Bicko. Han sände omsorg till kommunen. Ja. Och jag ska gå ur Bicko så han vill ha stol. Ja. Det är väl ganska, jag vet. Min större drömmer får man att tjäna den, kaffegott. Kaffegott, mycket gröd och sådär. Kyrskall. Det kostar sig att ta värna upp, ja. Kan du skräpa så släpp du dåra bitva? Ja, det är ju gott, ja. Det är ju gott. Precis när jag ser att det är sent och nästa svikallt. Så, mamma, styr oss nu annars. Ja. Det är ju gott för gott. Ja, jag röjde bara inte. Man ska bara röjna inte. Det är sånt jag inte röjna inte. Ja. Och pappa får fylla 28. 28 nu? Jag går så att fylla 25 i juni. Vilka det är rask. Är Charles med den här bara? Ja. Ja. Gå ut när du får lösa upp, ja. Det är sinter bekymra om Glöms Inka och Montel vi kan prova. Här står han inte vattna. Här är det att jag vet att han är sinter rekryterad av det här. Och en orsak till att det är sinter att som jag nämnde Johanna så såg vi en klipp i filmen. Kan vi inte ha filmat. Och så hyckor och arv är så är det inte att dra. Och det är sinter att folk som har som kjenner Inga fra fyrra og halda at han vestna av det. Her er flyvann. Lykkar endelig røy her. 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 I Østisræte er affære ut i verden av færrest. Og teir har vært i Paris, New York og London saman vi startfolkene. Men det store sier affære en så lenkant tur. Og et opplyse for livet. Ja? Ja, jeg er så heiter, det var det hundre. Jeg vet, altså. Du kan se fra hva, hessen turen har vi givet akkurat om med til henne, ikke va? Ja. Ja? Det er som en feil film, vet du. Det vet jeg tatt med. Du går igjen film, ja? Ja, ja. Hvor er svækker, da? Altså, det er svækker, altså. Det kommer en dansk ord som heter svækker, da. Dette har vi også nægget om. Det er ikke sånn som vi har også nægget ut, da. Da det regner, da kommer skingene, da sier jeg det jo ikke. Regne sier setningar mitt lina gulom og eltofta og tennar i høy rødder. Skulle eginne skæva hieroglyffenar, runenar, ja, sjolthinnar, krysidullunar av mitt syneskjennom i høy rødder. Einstekir tankar vilja yfir om brunna her menneskjo seta spurningar vi først er at luta vi høtten etter genga nakkafatt. Vi hører røtter. Han er ytla plavar av ringkoksan. Tankene kom og færa kjøtt.
og til ringt halte trøyen er nær samrøve. Da er det neklattere kjønn av hver fyrer seg sjølva. Fyrsjøn og frålikken i skapen også. Det er tve krøs, du tar frålve. Ja, først trøy. Trøy? Jeg er et fyrsjøn og tve frålve. Hva er det krøsjøn? Inge har målninger fremsynning, og han er spettere å vite om han selv nækker. Tre er sånn fremme, er? Nye. Nye. Ingen er sånn. Hva er det her? Jeg tog ut det her for 4 måneder. Skal du ut med? Ja. Tusen egg. Handefrihet og fratse. Jeg vet det. Alt bare godt, altså. Jeg har ikke sånn perspektiv i å male alt til verdens utland, så... Sånn, jeg. Jeg har aldri noe sånn aldri som meg. Og... Skulle jeg faktisk være glad for det som jeg gjør, så er det nok... Så er hun også for djupet, så er det ikke så veldig klart, så er det ikke det klart, så er det ikke. Det er med høvesett å male listene, så er det ikke faktisk glad. Det blir ikke filmen som lyster, men jeg kan lyster. Jim Morrison. Inger Reine. Jeg kan gammel Inger Reine, han er fin. Det er fantastisk. Så... Ikke kunne her oppe, men det kommer ganske godt. Da må jeg hese. Det vetter, vetter, det vetter der. Hva er det du vil være? Det vetter der. Og så er det en kæv, ja. All you need is love, said I. You have set element in my life, it's this girl. There's in here, so. Hent on here for 800, don't I? In the 3000, in the 2000. Do you have set again, no? There is life. Ah. Jeg burde at det er så ordentlig glad for, men det er så gammel. Jeg tror selv at det er. Hvor er det da? Det er oppmønn, og det er det. Jeg minnes det ikke mamma til ikke å bøye det. Jeg vet det så godt, jeg forstår det at han heter det. Det kan virke nok så mæskeligt, at jeg har kjettet hoksen, eller har ring minner fra tog, men jeg sakner mannen av vården jeg, og det gjør jeg enn, jeg vet ikke, det er et eller annet band vi har haft oss. Ja, men... Asela tre, hever Kristian Frau sine beste badna minne sammen vi appen om. Det skjedde jo ikke videre, da jeg tar Mathias, og da jeg bare prøver å løye. Han tar ut altså, først er jo salgene her, men så han til han. Altså, vi betrakter det ikke mer en som har vint av sorg, som de fleste får, at jeg tar nære døyre på denne røyden. Det var sånn ekkert dessfall til familien. Mamma må ikke døye oss nå. Det var sånn ekkert sen, som... Jeg vet ikke om det var om tid jeg stod i søgnast til det, hvis det var. Visst aldri. Det visste, ja. Så sier jeg til at jeg skal ha bare utløyde ting til at utløyse det som har utskilt fri ny, at jeg skal bare... Det er den, man sier, den første løyningen som kom greia å ta. Åløst sorg. Ulaus sorg, altså jeg, han døg, jeg kvart hans røpte, det minnes det vel. Han la for deg, han døg kvart, tror jeg, sier altså, det var han. Og liksom, det var jeg så hørt. Jeg var jeg synes det, jeg føles hjemme alltid, eller. Føles slater som ungdinger, du vet, da. Og
så knappt det, så fick jag en djup depression. Vad är det? Orsaka, men jag har inte sovit. Sluve? Ja. Sluve? Gott att du gör. Är det gott i den? Ja. Är det gott i den? Vad är det? Är det gott i den? Jag måste. Vi pauser nog för dig. Ja. Nöd? Nöd? Ja. Vill du? Ja, vi gör. Kanske. Och vad? Vad buss? Tisdag. Är det käkt då? Jag är ju sådana för att köpa dig jag här. Hur är det här? Ja, jag tror att det är det. Tjekka kanske? Nej, det är det. Lite tog du på mig, eller? Ja. Tog du på mig? Jag tror att jag tar på sista. Tidst den. Ja, då? Ja. Det är nog det här som slår. Det är nog inte. Det är kaffe? Det är inte sträcka. Nej. Anta bås. Anta bås, ja. Stringer där. Jag bara bröt mig lite, så att. Vad det här var vi innan? Fint, ja. Jag vet att vi går way back, alltså. Du lunchar vi med? Jag vill det. Ja. Lunchar vi med? Vad känner du att det är salt här, Igos? Nu känner jag garvet kolgar så jag borde köra det kunde stera oss. Tack så alls, är du? Ja. Till dagens anledning, eller? Ja. Till dagens anledning, eller? Ja. Jag har också sagt att man får bo in. Det ska inte något mer. Det här står jag ner och bor. Dock. Det ska jag bo in. Det var inte just det. Du känner själv det yngsta att jag kan ta buss? Nej. Du känner det yngsta? Samma paddor där med det. Mm. Vill du ha bara för unga barn? Single out. Ja. Yeah. Mm. All you need is love. Baram, baram, bye bye. Yeah. This. Det där skulle jag gått. Ja. Kan du knäsa om det? Just det. Peace. Jeg er grallig døver det. Men da husker jeg ikke om. Jeg så hos min drøm i morgen. Ikke problem. Da gikk jeg ringt og sånne. Da gikk jeg ikke rundt om til å ta. Da flyttet jeg alltid til bygden. Det er ljøspunkt som er. Det er det best. The King James Version of the Bible, Psalm 23. Kristian Fraue heldur ikkje at her førsko tøyingane av Bibelene kunne brukast. Og tøy gjer han en av særlige enska Bibel som han leser, da han leitar i einsemme ut i nattdørna. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Han har sikkert nøtt at han har hilt til at vi ikke har vært god nok via. Jag var så gud att lära mig inte för er. Jag har kanske brukt det här för lojt, det året för lojt. Jag har sagt mig att jag älskar henne. Så jag var så gud att lära mig för er. Jag vet inte om jag har sagt det här för lojt.
jag när det är inte så vitt bevust i oss. Man kanske sagt på samma sätt att jag var inte i sig. Det var ganska farliga glädje för att jag skulle ha sagt det till. Ja, men... Det var inte jag sa flöjer för det, men det var inte så vitt. Nej, men det är kanske inte något som pappa kan gå och se vid sinna och så här. Nej, så var det inte. Det var inte så ordentligt. Inte man klar. Jag fick jag vite. Hjälp av det kanske inte var det här. Ja. Det finns på Christian Fraue finns jag vite att han släpper att arbeta några timmar och vikerna till hjälpbrott. Och det är gott för Kjossa lite. Alltså han är kommit nästan här till kan vi säga att hon klarar affär utfrågan. Alltså. Men det är inte ostrukturerat. Han tar som han manglar till struktur. Alltså. Struktur i Gerenstein. Att, som man säger, förstås alla måttena och det har allt blivit rätt. Vissa när jag samlar en så kan det bli att detta flyter ut. Då. Och när det flyter ut så minns det inte att det kommer till Kina. Och på att han matar ska man inte vara. Det är för tydligt. Varsågod. Varsågod. Koffer på tæts. Sæg en akka nakka. Ja, prøv til. Det er nok linjen her, altså linjen som dejler. Men det er man. En kast og alt her. Ja. There is a house in New Orleans. They call it the Rising Sun. Det var ett sånt till satans symbol. Satan. Han är balansfaktor i naturen, ja. Man har hört att det inte är samma som synonymer och sånt. Sådana spöden, ja. Jag vet inte förrän jag kände till spösen, jag vet inte. Det finns en reaktion i satans statement som man får stått i här, i hovisar. Det är nu till sataniska kläringar. Men det är inte mörkt utvitt om man är sjuk. Ja, det finns ju det annars lätt. Inte? Eller, jag vet inte om man har det här. Förr det. Förr det, ja. Det är tanns högspressen och salatisen som är skrivet här. Och det är tanns finns med gengetter. Det är snäck som trycker på det här förut, då? Det trycker inte, nej. Det är snäck. Kan man då vara 14%? 20%, vi har gången för i blöken, ja. Det har haft några gnitningar, Johan, men det är liksom kommer att stöja här. Så vi kommer att acceptera att man blir kött med kursen och trycker på. Nu har jag toppat för en fint mönstergrätt. Ja. This is as good as it gets. Här som man blir crossfäst för det. Man ser också det att ta komma så battnar där någonstans kött. Och det är ofta bara det är ofta riktigt äck. Visst det battnar för kraft att ta komma. Och så är det högt att ofta inte det ens lät att stod om västnar och det som är sälja nejligt det är att ta kognitiva funktioner för västnar alltså mat man alltså dant har det gått in i en dandelse alltså mat man fungerar i mittelfalk alltså och i sådana forum så kan man färra så mycket släkt att man vill möta spela sig av plats här alltså hvis det blir för en ägg alltså så kan man ju ända attra och adepta någon. Så att så sen jag väntar. Och det och jag har på men alltså det är dömer om det alltså. Det är värre. Ja. Kan man inte så sjukt stå och ta det rätt på sig? Nej, jag kan inte. Det är jag som är. Fysiskt. Fysiskt, ja.
Nei, det klarer jeg ikke. På grund av at jeg ikke mitt siden så var det så... Kan man ikke utfolde seg på noen ærmater som... Jeg holdt slutt og så vart. Det er lika nytt. Det er lytt når jeg tar jessen vekk og så tar jeg just det. Det är det som är. Det må jag bara lära att leva. Och det är det jag känner att Björn kom för sig. Det är lättare faktiskt med det här. Jag ser inte. Det är så sjukt. Det är så hvis jeg skriver, endelig med over 30 år, så er det gent til å lese Bibelen, så har vi å be oss av ikke så alt. Og da visste vi ikke hvor det er. Hva er det så vi, ja? Inger er skai for i sinnesveik og haskolen. Han gleder sin egg, tror han skal hitte sin av fyrmynd Peter Paulsson. Hvor er haskolen? Hvor er det skai? Ja. Ska man ta på ett paus om söndag? Så är det väl en raskola? Peter Paulsson är en av rötterna som tås i hans här hötte. Ja, Peter skulle vara med hans hoppas upp. Tyvärr. Hej, jag är Samal. Vi har funderat omkring ganska här i norr. Jag vet inte. Sen sände jag brev oss till allt i månaderna. Jag vill inte känna till det. Kanske det är helt enkelt, jag vet inte. Hur vill du så gärna att plaxa dig? Nej, jag är inte klassig. Älskar du plaxa dig? Ja. Det är Paulsson som kommer i söndagen. För... Ja, nu ser jag ut det. Spänter? Spänter på man får på kameran, visst? Ja. Du tar en film av det? Ja. Det får gått när jag kan bli ute. Tycker du snarare, varför är gammal dronker resten av livet? Det är alltid det. Jag tror att det hela nedan började, men det blir avgörande för en för träffar och kontrast. Jag visste inte. Det är att spela med samman, men det är också vid att utgås. Vad ska vi säga till er? Spel bort. Från grunda tjena. Fejtet där. Du kan gå igen så. Det är bara fiskliga, jag måste ruga. Det är bara Elvis i bojet. Det är inte fiskar. Det är färd på kor. Hej, hur ska du göra? Hej då. Det är lastmigare av att transitera. Ja, jeg må ikke ha noe lagt, altså, det er at man skal ikke tenke noe som helst for gym i verden, altså, det er bare så snart. At du fast et skott for bækken av til, og så må få meg, så må få minne, ja, det er sånn. Jo, så, det er jo en lagt meg av til, ja. Taiman er unker, og sitt og familie man gleder seg til, ja. Jeg får bad. Så ja, men alltså så vill man ju ut och att man ska vara hon lite gott. Att ska vi läge. Vad du gör. Gris.
see it. Specially made. Look the bright side of life. Jag får fast mig. Mer BFS. Det är salsjuk. Ja. If you come down to the river, bet you're gonna meet some fine bottom. Hej. Hej. Sist det var så här till av vår hand. Det är alltså att vi har så det här med klickas. Ja, tänkte ju jag vet inte, jag provocerar egentligen. Det så förklarar jag att jag har tagit kvar vid katalogen till henne. Det är vänner jag har brukt till för en annan nöjma. Alltså, vi möter det i kärlek eller så, om man kan säga att det är så. Att om vi skulle finna ett namn till den där bölsen så säger jag, och jag vill med att vi kallar det, vi ska bara klicka, så det är det idag. Halt jag vill kalla oss ned, Julika, som jag blev fötter. Och... Jag får ju blöja för att kalla snedet. Jag vet inte. Alltså, snedet är inte passa in i omkran sådan kassa som omkran händer är normalt. Jag får kika till det. Jag minns ungefär, jag ser en film som heter Gögerheten. Ta sidan, nämligen efter. Tidigare skulle läkna valet en flagga som det var ganska god här. Det är bara tid att öjta nu. Jag finner bara namn till det, alltså. Fast man är utfyllig av det. Ja, det var ju att man över skitsat och utkärna och så. Ja. Rötter, ja, rötter och ser man... Alltså, kymi, här är rötter, alltså. Ja. Och tjejt handlas på en ny, alltså. Det är länge att vi får det väcka. Ja. Det börjar sin situation, alltså. Ja, men... Peter? Ja. Han får in. Ja. Ja, vi har en tur. Ja, vi har en tur. Ja, vi har en tur. Vi har en tur. Ja, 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 vi har Kristian Fraue ikke døvlig det. Han, en sånn ekkur ære menn i sjukene, var så unger til at han ble sjuker, at han hadde ikke lært å klare seg selv. Jeg hadde ikke lagt det eisene på et fæteste. Det er da faktisk blivet nu. Lagt. Jeg vet ikke nekker lagt det da, det var det som russisk, men... Nej, det var äkta tomt. Det var godtäckande, det vet jag. Det var källelat. Ja, det var inte att man är ihåg att bebrejta sig själv om till att man... Orientation. Jag lade för svart mest till det. Det hade jag varit i Örvus så visst det var det att man bara kom för. Ja. Det er to av stum døgn. Jakob. Så er det. Det er så jeg tror ikke skulle gjøre. Det er åttest av fyra fingre. Ok. Jeg vil ikke få ringte Inga. Han er vestnaren jeg ved senestene, og ætler bensjen om han. Samal vill häva att han ska färre skannaren. Till sjukans skysselfoni kan vi föra hela blöjningar. Mm.
Det var det lästa med det. Efter att han måste. Ja, så är det. Ja. Kristian Fróði er velnøgdur. Hann er til arbeids út í kirkjugarðinum, veðri gott og lífi er prakkfullt. Til lengst síðan at hann hefur haft það svo gott som nú. Hann arbeider 6 tímar um vikuna, men heldur at hann burði arbeitt meira. Men sama sigur að sjúkan ger at hann kjött fyrir deilíkvaður í höttunum. Afna sig alltaf í gubba eftir. Jo, bedre. Det skal vi gøre nye tider, da. Sæt ikke for spært, du? Hent, jeg blev sikker, eller ikke sikker, sikker. Jeg slipper jo så hjemme. På grund av røttene, så jeg irriterer røttene og alt. Nå må jeg ha et fødsel, så var det jo her. Så jeg bare brukte kjeft i en halv en time og gjort. Det er alt skrevet, så man tåler det. Bakkort i det samme. Fransk jeg skulle drepe meg, Kristian Fróði sier jeg skulle vente om. Og bla, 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 alt sett jeg akkurat sammen som det alltid har sagt. Det er svært. Svært, jeg er svært, men det ble svært. Det må jeg gjøre inn, ja. Jeg skulle ikke inn til dags anledning, men jeg mistet han vekk. Mistet han vekk i Jørgen, så tar jeg det ikke. Tørstå? Nei. Kjetter han unnatt, rett og slett? Ja, det var sant. Jeg vet ikke, vi har tatt på evnen i forrige, når jeg var en sår. Det var sånn, som han bare sagt, han skulle ikke svakte etter, så tar jeg fært. Jeg må ikke vite. Og ungen finner jeg nærmere, når jeg selger hjelp, fyrt. Jeg er enig, jeg ville kjøre henne, jeg var rars igjen. Men det är stadigväck det är. Som råkning vi ligger i Olmar och nästan ödlom förring och det är det till att... Man ska vara perfekt. Ja, man ska vara, man ska vara. Man ska vara, så. Mm. Är man i sin rörelsen in så... Så spelar du. Hej! Nu! Ja, ja. Ja? Ja, det är en. Okej. Tills väl kommer jag ha. Hej. Ja. Hela kaffe mån? Ja, kaffe i kannan. Ja, det i kannan här uppe. Jag har gjort kaffe, jag vet inte om man vill pröva det, jag vet inte om man dricka. Nå, jag tycker inte man röka. Jag vet inte, du får äta fjall i fisk nästa månad. Är du klar? Ja, jag har checkat för. Ja, jag har checkat. Vi har åka en annan fjallmån nu utan det. Bårene kommer her ikke løtt langt. Jo, jeg kom da. Nei, jeg vil finne det alltid. Yeah. Vi vil finne det alltid. Det gjør jeg vet. Ja. Jo, jeg kom faktisk bare ned. Jeg tusker ned en tur. Jeg kom bare kongt gjør da, ikke? Jo, det er jo løslig. Det er løtt. Du er alltid velkommen, jo. Det vet. Har du ensam av alla vänner? Ja. Har du inte det gjort det stället? Vad syns det? Det skulle nästan vara det. Det är så sämt. Det är bara så sjuk. Det är så sjuk.
Det är bra. Jag tycker för att få det bättre. Not to do.